Ja, bästa valla. Bästa valla. Här är vi. Ja, det var det. Ja. Vad är det? Jag är där, babe. Vad är vi? Ja, det är hyvä kalja. Mä juon vähän niinku viina, mutta pelipaikalla on siellä viina kotonakin. Joo, viina kotona vielä. Joo. Vi brusar hemma sprit, en halv liter vet du. Ja. Vi ska dricka sen i natt ut. Ja, det blir nice. Jag målar sömmer det vet du. Det är sömmer det vet du ikväll. Det blir nice, eller hur? Nu ska vi gå dit och kolla vad fan är det där då. Ja, fan det är ju lång fredag. Den här fredagen ska bli jävligt lång. Så det är så jävla lång vet du. Ja, så jag brusar. Vi ska ta ett par bira där på Nisses här i Eskilstuna. Ja, hej fan. Fan, brorsan, kolla, de är fan här i fönstret här, fan. Fan, de är här inne här. Ja, här är det ju där, fan. Kolla här, där är de. Kolla, vad så folk. Fan, det är en jävla fest där inne, alltså. Jävla fest. Det ska vi in. Det ska vi in och röja. Hallå. Hallå. Hej, hallå. Se här. Goddagens! Vilken jävla party igår. Lång jävla fredag blev det i alla fall. Jävligt kul var det igår. Blev Sundbyholm och sen var det någon bira på Dennis och Nissesen på kvällen där. Ja, så idag är man lite sliten.